Og beinleies vil stola og trygt og Atlantic Airways i samstarve ved Førja Ungdomsra og Froskaparseder Førja. God dag og velkommen til ungdomssendingsna og beinleis. Sendingen som vittjer kvart ung og lesande takas vi. Bei seriøs og oseriøs. Vi pratar kvarja viko vi lesande som har akkurat hatt skilja seg fra fjöltene. Ungmannafellene tjekast og kommande vikskifte ved romrødt. Velkommen! Det som sendingen kommer snickras om det till vi för att få en profil i rasarummet och det blir tryck för laxa för oss. Att så får ett ungmannafellene tjekast och ävnet det kommer tjekast om det vid om cannabis ska legaliseras. Vi får eisen at høyre syndrom håndballsfinaler som kommer neste vecka. Og så igjen får vi eisen hava syndrom vikskifte og hava noen voks på. Vi der vil eisen klomma som vanligt, og eisen til Ørvis innslag vil eisen vi har servert. Her vil en samrøva vi trygt om hvordan du kan trykke dine iPhone eller dine telton. Men Armin kommer til alt det der, så vi har det le og til Coldplay featuring Rihanna ved Princess of China. Somebody ran away saying fast as I can I got to go Once upon a time we fell apart You're holding in your hands the two halves of my heart Once upon a time we burned
Yes, og vi får ha samråd vi Tryggva Laxafoss, så får vi et en SMS-kapping der. Og det er spørningen om cannabis skal legaliseres i Førjen, og vi bortslått 2 agommerser til Disney mellom Førjer og Tyskland, som verder av torsdag til 20. september i år. Hei, Tryggva Laxafoss. Hallå Marin. Tryggve, välkommen. Tusen kanst du ordentligt förklara question? Hallå, mitt namn Tryggve Laxafoss, jag är ingenjör i Höjtalen i 3G. Jag vänjer stövet, vänjer regliga prassan och idrott, nya torsbred och sina vekter och framvis. Arbetar sen rast fram vid diverse högskrivna bok och arbetar vid en utvecklingsprojekt nu i Lötne. Ja, det är omöjligt här. Hur vill du lysa det som person? Alltså, vad helt du annars syn till? Jag som personer, nu är det nog så vanligt att jantlånen också djupt graverar in i fältet, så folk har ofta tror vi att säga god ting om sjön. Men jag hade mig sjön vara en okej positiv person. Jag har alltid då varit för samtalet, alltid då varit tåsa. Jag har lärt mig aktivt att vara positiv. Så hvis jag får grön eller ett eller liknande så får jag hem. Ja, det gör det gott. Men du Tryggve, vi tar faktiskt och spurs när vi människor där om vad här halt om det och hur tar vill jag lösa det. Wow. Och hvis du bara lustar nu så har du det. Ja, jag stannar här vid Tryggve Wimman till Tryggva Laxafoss och till Tighter Health och Podd. Och kon tillägga chef förklara mig alltså hur är Tryggve som personer? Tryggve han alltid glad och smulande. Och själv om man inte säger så säger han också lycka. Tryggve han är också uppskrivlig men han är en person som dama och han kan inte ha några klienter. Tryggve, han är en astmisk sixpack och dammar kaffe och dammar eisen väl tungmål. Alltså vad är det som gör att han skiljer sig på mångtne? Han tar sig något löje och så är han allt svänker. Allt som Tryggve gör skiljer sig på mångtne. Vi är ofta kvann vid Tryggve och det är vanligt att han kommer en halv timme för sent. Och det är bara vanligt att han sväver ner. Tipar Podd och Tighter tittar just eller TJ jag kan gå ut och så igen och hur är Tryggve ta en tapper? Ja, jag har spelat batten så i Tryggve. Här med ångande näga sälja goer så alltid vunnit ju då. Men han ångande danta tapta lika väl allt blev inte småsur för närmare han tapper. Vad säger du? Tryggve är en fast när hattar upp i Førjon så men var i Osland nu för fyrum och han skulle hoppa nu för jag kommer vidare mot det och han simpelthen får inte förstå rope kan man säga. Han var akkurat vi hade inte klarat det. Så jo Tryggve men han härjar då. Kunde lösa han vid en norra? Dejlig. Fantastisk. Analyze. Tack för det. Jag tycker det är samt vi är snär. Wow, hade jag inte räknat med. Hade när gå vimmen jag funnit mig men. Hade kan jag relatera till nu glunta. Det Sean ringte att så just Sean utifrån men är glad för att kalla så. Ja, hur så vi sa som att du är en stor rumpe och att du tar sig en annan där och tar sig neck, väsne. Det var neck ja, det vi ofta finner vita lunch ofta till röst nu. TV är alltid en stor passa med att tosa. Ja, det bjuder ju ringting alltså. Nej, det passar. Nu har vi rätt helt nu glunta moderat. Rumpan och klassen nu glunta halvtid. Jag måste akkurat klara det. Jag fick lyckas smaka på stanserna ta i Leibo Island. Men du klarar det legalt. Du ska hur magna kvalificerade till Agile Bermuda. Ja, det har vi. Det var akkurat stansen och wobbla sin där uppe ja. Men det länte och stansen hon var förrant. Och det är ju det heter hattarlopp som vi tar som nu. Det är det ja. Det var en camping i Island nu i januari. Men nu säger du inte en kvann fasta utåt. Är det bara hattarlopp du tränar eller vända är nära grejer? Vi vänjer ölen för bergenella fysiska vänjning. Hattarlopp det är och häver lunch med högsgrein. I vänjer en långa lopp och sprint men det är pastry. Alltså det är ju det som du satsar på. Det är nog inte satsar på. Jag kan ju också klara långa lopp men det är irrelevant nu kan jag klara det hattarlopp. Men hur så tar jag lägga lägga så bara hattarlopp för att kappa stå i eller? Jag meldar mig till Vi just called send mailen till han som ska melda mig till och jag meldar mig till hattarlopp och långa lopp. Det är allvarligt spännande. Hur går du brukar du på att vikna? Det varierar när på säsongerna. Det är en säsong utåter. Det vill säga att om vedsen kunde vi komma hålla på att 20 timmar vikna. Upp mot sommar 4 9 mot 12 om vikna. Vi mer högre intensitet. Men alltså
Fransvidder är en uppståndare grein och väcker i förrjun är ju inte helt optimalt om vetren. Hur ser det då? Massor har brinkna. Det är alltid vi måste ha just alltså skapat en kultur runt om makar utråda som är just här att lugga mig väcker så också hit man också vi så. Wow, det är faktiskt väldigt det. Vi därför det vänja. Vi har östne här att här ta stoltläggande. Vi tar omkande närgrande över äldsta vänning orsaka är väcker. Det är också flott. Det är rätt imponerande i mot kan väcker nu hur är det sen. Men alltså hur har det samman att vänja? Det vi har en öle gång bulk. Vi där en med 8 touch halvdels mer har öle går sammanhåll. Vi där alltså öle imsa typer men vi klarar öle väl hålla fast på folk. Det är börjar vi och så minnas det om det så stäcka så minnas det går så attra att jag har haft en öle gå till vi och. Ja, det gör det för mig. Alltså vänja det bara så ni att hårsprit eller vi har akkurat mest till att hårsprit. Om vi har det sen syndra innan då för att kunna vänja sig bättre. Annars har vi ösne veckliga ting som är en stor part av frasen utrått som ösne gänga en 6 timmar vigna till. Tycker vi då nämner att du har gjort en rock'n'bok? Det har vi, ja. Vad vill jag säga? Alltså du skriver en rock'n'bok simpelthen. Ja, där blev vi en där en pub kom hem och han säger att han finner en kontrakt på en rock'n'bok och så tänkte vi okej, så måste det helt för igång. Det är en sista bok till studenterskolan i Havn och till Fiskskolan och Tekniska Det är en rock'n'bok som vi där känner rockbok så vi brukte skolan, vi dömer uppgaver, exempel allt med himmel gör. Allt som en rock'n'bok nu har vi. Gång du själv har stött för lite del? Jag kan inte själv ha stött för lite del, ja. Det är bok som jag skriver i sista det var som jag i första år och jag skriver henne i fjör. Så det var ett pensum som jag själv har i jöknen nog så nyligen så jag tog det allt nöglunda väl. Har du stött för Astöj på henne? Jag har stött för Astöj nu, ja. Ja. Alltså hur gör man en rock'n'bok? Ja, det var när vi själva måste finna det. Vi hade en kämpebok av stödfri-boken som vi kunde relatera till. Och vi valde så att ta sin brosjur hver rock'n'bok och vi fick så inspiration och funnet vi hade just nu finns här är en försk bok med Chapel Jespersen som vi fick gå inspiration från. Han skriver öle gott och annars bara alltså vi till vara bäst. Pappan undervisar själv i Höjdalån. Och igen själv hade så vi vidare bara nu grunda kusen stödfri bok helst ska så ut. Ja, men alltså nu också jag skrev kusen får man inspiration till att sätta sig ner faktiskt bara ge det som öle nek har var nek på mode. Alltså nu känner jag nek som inte är så glad för tull och för kvadratrader och potenser och allt det där. Ja, man måste finna en glädje i att sitta och arbeta ner. Och det är inte lyckande. Det är mer som pedagogik nu ute att kunna skriva så folk skiljer det. Att ge en serverbrosjur nökron som annars är väldigt kryptiskt. Alltså helt extremt. Alltså folk har sitt ihop det till tullen och tecknen som man inte vet vad det handlar om. Och det är ett annat server och ett narrativ som folk kan skilja och få in. Så jag skulle bara ha det in ögonen för rätt. Så sitter det. Och till det här vid det så har jag inte gjort för jag kan stå för bok. Det är ju spännande, men nämnde du inte också projekt och Janne som du har spelat på? Jo, vi har arbetat via projekt, vi har haft samstarv som drar fram. Det handlar om att bygga droner till att se om man har floffer till att välja till förska showet. Det är resten drar fram, men det är väldigt inte att ta sig om det på nu. Okej, men som vi nämnde Janne så vi sitter här i avtalet till dem som kvannet lockar så ofta en hånd man förtjänar. Det hade helt inte slås löjt att du hever utrott och du gör sina rock'n'bok och du gånger i Höjdalån och i 3G. Hur först allt hänga samman? Det är trubbelt. Jag tror början var det ega trubbelt. Jag måste göra ett schema, ett dagligt schema. Skriva när ska jag kvärt, när kan du få tid till kvärt. Men ta en gång så får du mormor väck från det schema och så vill man sig sin vitt. Men att jag sov relativt näck. Kan jag säga näck när förstår så? Men då öle var sova. Då har vi lektioner nu, så det nu mot sig så min son om natten är inte har stora men hvis jag finner en timme att form dagen så är det alla helst till att sova. Kan så vi du så alla är så exakt med man först till det alla nu är vänningen som kommer till alla mest sociala i havet. Det tar bästa vänner i havet. Det tar vänner som vi och i havet tar 12-15 timmar vikna samma vi tar imorgon. I har ju en vikskifte där jag kan färra ut och om kvällarna och det vill säga lektion 4 så väljer jag att färra ut och socialiserar vi gör med man. Men det vet du så nog snägg tider nämnde jag att vi då så igen att tog dem till öl eller kaffe. Helt är det en sammanhang här med den? Ja, synd men de vill väl sova men man ska få det trångna lusen väck så är kaffe till det man ska få sig. Men alltså vi är en sån schema som tog häver ut till den så där kräver det inte alltså extrema prioritering och
enormt självdisciplin för att klara att hålla sig till det och inte tänka sig själv och jag bara huxa förskat eller inte if I just lägger mig så ofta inte nu. Det ger det helt säkert. Tar det ösnä tar vara att schema i början tar vara öle gott. Man måste vara öle stringenter och huxa. Det tar schema det tar för korrekt och så sen ska det vara utan några fravik. Man sjön det är man atlet som ska bokas veck i mitten och ta till ist det närmaste vägen och så ända man vill lite så ofta så. Men man har inte så bästa. Ja, tycker vi du konkretiserar det att du skriver om mamma eller ta fast läs för dig. Och det innebär en riktig av ballon. Kan alla då där göra då kan du dricka nu då du ska inte. Nej, det är inte planen. Alltså pengar som vi har brukt till luckar sända till Bermuda som vi nu sommar är en nog så stort belöp så tog är det nog det friaste eller det friaste vi välja de flesta som vi alla som vi välja alla där vi att sträcka sig fotlar ta ösnä är vänner vi tar vänner som brukar öla några tog på akon och att träna akon upp till gå ryckare och om man tar ballast och sträcka sig fotlan alltså ena för mana eller vad det är. Alltså så där spitlar på tvin John Shelvin och jag vänner någon så det är enormt spitlar två så nej tar man boja till mig av för när vi har så ska vara. Men det betyder så inte för ut för jag eller lägga kväll och kanske hugga där. Nej, det är inte problem. Är ofta som Titus säger så är vi ofta kvar och vi får vakna och kopp kaffe sitta hugga och ta få såna öl vi står och håller till. Och sjön det har vi större problem. Man vänster vitt att nästa som säger att man kan inte få bo i någonstans i Fotland. Det kan man alla skott. Man är helt i sluga lunchen, ta klockan blir löm mot 2-3 så börjar man bli trött. Så får man ha en tur. Det blir det blir stämningen ofta där om natten. Ta mig sen är så positiv som du så gånger då nog att socialisera sig för fullt edror. Ja, det skulle det snägga problem. Men är det så att det chans för dig att ända studentskolan så ser här du struts till 3 år för att få gå karaktärer och lära lecture in och kanske mycket en avring eller två och så släppa att ända 8 ett break. Ja, break alltså det är en enda värsta vi nu men det största break som är i hur vi kunna försätta mer här en tur till Bermuda. Så Fotland tar man alltid dräcka sig. Ja, så det. Ja, det är alltså inte kvar som man fär en tur till Bermuda här man bara släpper kappas det är utåt gräns som man har tydligt att du damer öliga väl och så är det bara vara så läxt det som Bermuda här hiten är väl alltså det är väl heter en det är hemma och bara alltså här är det ofärligt flott och här vi blått alltså sen. Det är det helt säkert. Vad väntar du där till lyssnar? Vad har du går slut? Ja, vi där tränar nu alltså man är tränar i kvar och man hoppas ju inte på gå slut och man kan inte se att det här precis för gå slut så är man sur och deprimerad. Det man omgång vi men jag hoppas på att gå slut och alla helst för att gånger halt som det ska så kan man komma upp mot en medalj men bara att här vi och fälla Bermuda och göra det som man älskar mest det är att uppleva situationen. Hur snägt är det för vi? Eller hur snägt är det tid nu? Så vi fast nu idrott är vi 6 tillsammans halvtid som har klara krav. Det är frasten är långt tjockon till om man manar halvtid. Tack mig skjuter. Så det är fler som kunna klara det men inte är vi 6. Okej, super. Maren, kan du inte några? Nej, jag har känner jag lite trött. Jag hade vi skulle för att ända. Yes, till redan. Jag vet torsdag för du tunte att komma förbi här i rasarummet och ta var stolt att höra från där och för inte där gå ett nu. Jag ska köra och ett nöron. Och vi syns på mota. Det gör vi. Tack för att du kom. Ja, vi tackar henne för trycka för att han kunde komma i rasarummet. Och vi färdar så igen till Tjatje, men när vi kommer till Tjatje så färdar vi till ha en sang till Nephew. Lycka minna av sms-kapningen. Ja, men det är det. Ja, spårningen är ska cannabis legaliseras i förrjun och vinnaren för 2 gånger till Disney för Tyskland 12 september och Torsvödle. Ska cannabis legaliseras och telefonnummer är boja, jag glömde det. 505. Du kan nästan svära av Facebook så inte. Yes. Men det är nettopp det som Tjatje för att snicka om cannabis ska legaliseras i förrjun. Och Boyberg vill själva orter. Ja, vill själva orter. Och det är 18 läge gå med dig, så Nephew featuring Maria K. Jeg vil ikke gå med dig.
et monster. Jeg vil ikke være i os, og hvor så vi to. Det nu wannabe Don Draper. Jeg vil gå i sort. Jeg vil gå i sort for mig selv. Stå i alt i lort for mig selv. Selvom jeg tror på nogen at gå med, tænker jeg hele tiden gå med dig. Selvom du er den, som jeg vil gå med, tænker jeg hele tiden. Selvom jeg tror på nogen at gå med, tænker jeg hele tiden gå med dig. Selvom du er den, som jeg vil gå med, tænker jeg hele tiden gå med dig. Hvad sker der her? Hvad gør vi nu? Vi er intet andet end at slå alle i tu. Men uden dig, hvad er der her? Jeg vil det hele, Men jeg vil dig mere. Jeg vil gerne gå med dig. Vi skal gå til Rom. Jeg vil gerne gå med dig. Vi skal gå til Rom. Af alle veje. Jeg vil gerne gå med dig. Vi skal gå til Rom. Af alle veje. Jeg vil gerne gå med dig. Vi skal gå til Rom. Veist du av at din lærere kan bøylegge bøyligere skolebøker til tøyn og tøyne vinner? For ikke alt av fotlandprøys så du kan spære flere 100 kroner. Les meira og o.fo. Og til fremme for leseromkvarvet i førgen. Støtt kål av færteltene. Trygt dekker elsker av færteltene. Trygt hoksar om te. Psst! Men still åkorste, så først du avslåtter kring alt landet. God dag og velkommen til Tjatje. Og i dag kommer Tjatje snikva seg om cannabis. Skal det legaliserast? Skal det i framtiden være mulig å kjøpe joints i førgen? Være mulig å kjøpe cannabis i handelen, altså det er mulig ved sigaretten, eller er det nøyest å gjøre allmenna stånd, således som vi kjenner det ved rusene, her folk kan kjøpe joints og cannabis i allmenna handel? Eller er spurningen om cannabis skal legaliseras purast av borte vi? Skulle vi halda fast ved nuvarande lovgave, og i greit og tydelig sier at einkvar nusle og cannabis er lovlig? Det er ikke tilvilt at politiske ungmannafellen tjekka som det i det. Fyrre i år var fellesskaperen 420 hampafolk setter stånd. Sambart allmenne Facebook-syne er endamal i fellesskapen at kunna om hamp og arbeida fram mot en legalisering av økene. Senaste mange årene har vi tidlig alt sjåa dier til okkom. Valentine's Day, Mamma Day, Down syndrom, bare for jeg nevna nekrar. Leier den 20. april er alt sjåa cannabis-daver. Hetta hever fellesskapen 420 hampafolk tidlig tilsyn. Kommande leier der vil tiltak i Speakers Corner i Torsan, her fellesskapen kipa for konserton, røvun, basen og øron. Endamal ved tiltaken er av varspa ljós og legalisering av cannabis. Det er i kjallarvøren av hæson at ombøyne for politiske ungmannafellene tjekast om eldfima evne. Arn vi byrja kan jeg skøyde på at vi tar gjør samråd i arnfinn i byrstene, og vi er en av stidtakaren til 420 hampafolk, en så vi tar gjør samråd vi nærmengar av begge studenter og handskående. Det kommer et til seitene. I rasanrummen sitter ombord for Huxa, Unga Tjåvelde, Sosialistisk Ung og Ung for Miflasjen. Roe B. Poulsen ombord Huxa, Tor Marne Veie for Unga Tjåvelde, John Areine for Sosialistisk Ung og Daniel M. Johansen ombord Ung for Miflasjen. Velkommen. Takk for det. Takk for det. Vi ber bare beina ved. Roe B. Poulsen, kan du helt stort greie fra hva Huxa helder om alle? Skal cannabis legaliseres? Ja, jeg vil si at til Rangenevi om at Huxa helder at cannabis ikke skal legaliseres. Vi har egentlig trobult vi har funnet några årsök till att detta ska legaliseras.
Jag vill säga helt första motor så menar jag att han logan så att här det kanske skulle vara helt med till annat här man är där har lovat att inflyta hampfrö och här tror jag halt jag att logan chocken är äckliga lint att det kommer till revsing för det som smugglar cannabis så vet det helt rätt mod just nu. Tack för tar man vägen. Vad säger unga Joel det till detta? Och unga Joel har ju stund till att områda Malle och vi tar inte det la vi då tog inte tiden att greja stöve. Men vi är chansak sinne till att ta charge upp och vi har alltid att till först att hampa folk visa och trubbelagan och torra ta mal upp till att förrän ner nek evner som inte får att ha vitcher som det skulle. Men som sagt så har vi inte tidje en greja stöve kurs 4 eller motor. Tack. John, för socialistisk gång, kan jag hålla tid om detta? Ja, det är så snart att evne vi ser aktuellt i systne, och vi och socialistisk ung valde så att ha arbeidsgiver om dette evne, til jeg vet at det er viktig at man hører jøkken tingene var godt, og vi kom fram til støve at vansaner er større og tyngre enn 4 måneder vi etno cannabis, og tog med vi at det ikke er skjønligt for heltene at man skal legalisere det. Takk for det. Og sørst, Daniel M. Johansson for Ung for Middelklassen. Ja, middelflokken OFM hever aldren vært 4 i hash, og tar færre aldren være, og jeg må si at det er pura enig i råd at han sier at loven skal heres inn i hesten økene. Nu har vi gjort oss under kanningen. Om du brukar ta jaunan, er konsekvensen at du blir sløver, scheiner, lykaglaver og koncentrera. Og at når langer du får ringt stort tøyarminne og ringa innlæringsevne. Flere mennesker, helst hei vi følsomme sinnaleie, kunne utvikla psykos. Hetta gott at det er omdiskutera, men sattni åren har visendaliga kanninga vust, en sammanheng middelen hash og psykos. Vi da ser hvordan folk er ferien av hessen, hvordan det er leien til at han er vært av snær, så alt det goa som folk sier kommer av hash, hadde ikke gjør opp for det ringa som det gjør til folk. Takk for tid. Armin, for å gjøre, så skal vi høre hva Arnfinn Abyrstene sier om legalisering av cannabis. Jeg har en av tog arbeid ved det som jeg kaller ekor utenar her i Førjøen. Det ganger ut på at vi i Førjøen borde dyrke okker egna djærafjøver, og eisne etterløser ungkvarstående meira fjellbrøtt planteløv, hvis jeg kan si så. Og særlig byggemateriale har ungkvarstående tås om treluknande planter. Det er vi ekor utenar visjonene som er sammansett av innsjon fra omkvarstående Tarvi i Førjøen og mer, og Agrotech. Agrotech er en sånn visendaligur privat stående i Danmark som gjør oppgaver for EU og for danske staten. Ta misjonen inneholder eisne hamplanter. Og jeg tror at jeg har haft så ringt vi at vi har samlet AHA og penger til en demonstrasjon av sånne her. På grunn av at det er øtte for tabu og kriminalitet som er så fullt av ampa, som jeg kallar det, og ikke hampa. Og så samtidig så synes jeg det her globala tjetje om evne cannabis og eisen utenom hamp. Så jeg valgte bare å teka alt vi. Jeg halte det en 34 suger av hamp og cannabis som er relevant her, og ekkur utenom hamp som er lovligt. Det er bare en parster av det. Tid har vært tiltak og i Speakers Corner i Vikskiften, hver bare er dit vi her? Vi har gjort en serie gav samstagsavtale vi okkara, og vil jeg først og fremst takka dem for det. Okkara orska så det var til, ja, det kunne komme og prøve. Okkara 420, 420 tiltak som man kallar det, til synes annerledes enn til at de nabbekunnsjåkom. Vi har skaffa et størst anlegg og fyllt det vi først kontollager. Og her er alt fra Jakob Eli, Samaransfjall, Magnus Sørensen, til The Happening og Reduced to Ash. Det er sånn vittlemusikker. Helt og svært godt alt. Og så har vi list og forskjellige hampavører, som vi kallar det. Boilet øl og gav mat, Atlandeien. Og AHA vært taler ved reisene, og open mic til de som, altså hvis nekker har hva å si nekker om evne. Ja, så har vi også fortellet fra Løgmanne, Hei Morsensen og Sjur Høygård reisene. Alright, men hvor skal hamp og cannabis legaliseres? Som utgangspunkt vil jeg si at grunn nummer 1 er at vanlig hagtall sier 5% i sånn London som dammer cannabis, og det er 2000 folk. Hvor skulle vi ha 2000 kriminelle folk i Førjøen? Det gjør ikke kriminellt utan bare til at det er kriminellt å røyke.
Och det är nästan klockoklart präck för att i hemmen nu är det rock kvar cannabis alltså kvar man finner att cannabis är gott som hejlevara så där. Och hur skulle vi utlocka att föringar som är sjuka får den bästa hejlevaran som är närmare att få och briljer och hälsogård. Och att jag blir utanför hamp det är lovligt så det är just svårt på det. Hva er vånar, tror du på at politikerne er ferdig å brøyde låna? En vånar helt gåar. Det är klart att tingene brøytast, og det er ikke langt til det er lovligt i ödlen landen i USA, ikke bare i nøkron staten. Og USA har eisne meldt ut at her globalt for å rota opp i sånne war on drugs som tar har størsta. Og så for akkurat for 20 hampafolk handler det bare om å fylle vi. Og særlig i Danmark eisne som er vi i fronten om, er vi at gjøre en 3 år atlan vi rundt om å selge cannabis lovligt. Og det som hender i Danmark og arbeidska førjer for fællig kjøtt. Til dømes i Holland hver det har lovligt at kjøpe hash og lunch som vi alle vita. Her har seljarner alle tøyne være kriminelle. Altså tar skaffa hash og lovligan til en stor svarte kriminelle marsknaver til å forsøyne bei Danmark og Holland vi hash. Og det vil USA nå brøyta så at her lovliga kunne forsøyne søgnomborgaren vid cannabis. Og her får nok eisen eksportera hampaprodukter og cannabis heileva og eisen til landene som man veler at til løyva rødja forståttleggere. Det er for eksempel Israel som er fremst innanfor cannabis som heileva søydene. Vi snakker nekker måneder så er det globalt akseptera. Og ja, ta i USA er av vi utenavverhamp, så halte jeg vi bare skulle skumde okken sammen vi Agrotech finnes ikke til i leie førjum, så kunne vi gjøre verdens beste papir, eller akkurat annet av 30 000 vøren som cannabis hever. Ja, jeg har finnes jeg sindre respons fra politikerne i førjum, særlig innenfor utenavverhamp, her er der AHR og utelukket ikke. Det allmänna officiella responsen eller vad det ska säga det har vi finns och det är att det är 100% dangstmålsöke. Det är irrelevant att hänvända sig till lögtinge och landstyret. Det är dangstmålsöke och det vill säga att det är Sundhetsministeriet i Danmark. Så tandblöjtingen som kommer från hon kommer från Danmark och Sundhetsministeriet lögmäver och hinner stanta och hitcha och boja vidare kan det vara. Alltså vi kunde göra kundger och sort till dessa lånar som är från Danmark. Men det ska vara samstarv vid Sundhetsministeriet och här har lögmäver faktiskt sendt med. Men om nu det blev lollet, hur skulle samfunnet så blev kipa skulle det vara löftet att ginges ut i allmänningen och rökte ett la? Ja, och det är det faktiskt inte olagligt att röka och vara skriver. Alltså det är inte olagligt att ha det i kroppen nu. Men det är olagligt att eja och sälja och köpa. Så hvis det blir någon brötning så blir det nevan strängare att det blir olagligt att gänga götten skriver. Alltså du vet inte om jag kanske sitter här skriver på ett nivå eller annor. Spårningen här som det är blivit lovligt, här snackar man om hur vi gränsen att köra bil och så. Alltså de som brukar det medicinskt, de har man inte i kroppen och de som röjer den i mitten, de ska lyda till sig tajmen, alltså kan man kan mala kroppen och det är skriv och så. Det är till här diskussionen kommer att vara. Hatta var Arnfinn av byrstene för 420 hampafölk. Kvart säger till rasar om något där. Vi är bara till Daniel. Nu snackar han om att till ett hemsrak som vi är fram och tumma där säkert förr. Jag har inte att hemsrak är så öliga positiv och du skulle ta allt förr. Alltså vi har en öliga kedjan tendens att gänga touch och att när Danmark ska göra också ta det förr och det hade inte ett argument i sig själva. Och så snackar han som jag hade så öliga vittlejant. Han snackar om flera slöv hamp. Det en är hamp till utnäin och här är inte som du kan röja eller bli skriver eller näka av tog som man snackar om är allåligt och jag är nog kanske svårt emot det att det blir brukt till isolering eller något annat. Och så snackar vi om det som är hash som man röjer som är rocknar vi att hit brukar bära som ett argument för att gå med över att smuggla bergen. Och det är vi största mot det är det som gör folk skriv. Roe? Ja, nu ser jag Arnfinn att heter det dagsmålsöke och att hvis det Sundhetsministeriet i Danmark eller danska folketinget väljer att göra det som vi vet att adoptera det, men jag vill säga att vi har några folketingspolitiker och är vanliga för när det kommer nyast och i tullövertexten att standa den lower inte gällande för Grönland och Färöarna som vi som många kommer. Men det här vi utanför han på alltid jag hade det en sån kamouflering. Jag hade sen stått det är tilltaget 420 eller 420 som det kallar det här vi skulle snack vi utanför hampagera och att röna shoda sin undra visst att hjälpa på vidare prova just papper för vidare just väs papper och i sanna att det är inte bort till orsaka av att det vi får då flottning visst att skulle till utlandet men det är ju som man säger i Danmark alltså och Holland är man vi alltså sätta restriktioner då kvar du kan
du kan få fäder och hamp och i Danmark är det en helt annan trobladj så kan släcka sammanlagna för Danmark vi har sån höpen alltså i Danmark också inte att några tås om alltså till döms enaslisten det har lagt uppskott för fram om att legalisera hash till att Danmark att gångsläden att man med i Danmark till gångsläden till hash lugga stor som för köpa sån soda vatten så det är faktiskt restriktivt det som man rör i Danmark och i Holland så jag håller att ja, vi må inte bara rönda att fylja vi till att några andra gör det. Vi kunde inte vara kopisamfulla, vi må kunna sätta några egna vidare och kvar för samfulla vi skulle häva. Och till spårningen till medicinskt cannabis så hade jag det inte håll i höttiga kvar här och så gärna sitter och uttala sig för kvar det går för hälsan att folk så vet jag att hälsoverk för vi vet en landslagna vet ha imiska är instanser som vissa landslagna eller några andra time kommer säga att ja men nu vill jag gärna införa cannabis som ett medicinskt ämne till att det visst av granskning och visst att detta kan hjälpa imiska så tycker vi att några haft en troblaga vi att hälsoverk gör det där. John, du är snälla vi med lata. Ja, det är nämligen som Rose säger, att viskar som en kamuflage, det blir allt våvet samman till tunna. Och i samband vi att Amsterdam Börsen uttalar sig om Agrotech nere i Danmark 4 år i utvarsen så var chefen nere för Agrotech framme och säger till att det var dårst av särsta och att alla helst inte förbereda till överhuvud att få det att gänga för John. Tog halt att det här är bara en undanförsla för något helt annat. Så att det till helveien, kvar hälsomyndigheterna tar inte biomöta, tar inte spårsnomta, det är en enstaka personer som är gott och vill ha det. Jag vill tro att det var hälsomyndigheterna som kunde säga vad det är bruk för det, och jag tycker vi fullt och fast på att han heilevablen som det här var som döjvande och allt annat, att han finns i förrjön till ett läge där längst över på efter att nu cannabis. Så att det är ganska bara en underförsel och inte annat, och det är bäst check, men det är inte det som är igång live nu. Tormar Meje. Jag hade inte vi skulle se dock ner och skjuta hur ska det ner på vägen. Tror jag att det visar sig att bäj i Grannland och i London, bäj i Sydamerika och i Nordamerika isne. Här börjar man att ta restriktioner är som är det. Och det är särskilt vi tror för att komma till kriminella undervärden till livs. Och för att installera alltså cannabis som medicin. Och det har visat sig att det är bäj goar och ringar runt där. Och jag hade inte vi skulle ha benchen i förrjun för jag kanske äsna för in och göra några egna rönder och kanske få landstörre eller hälsomyndigheterna göra en mätning om vad avläggare heter haft och hur skulle det en eventuell implementering av kriminalisering se ut i förrjun. Inte se att de kan köta hos gått ner på en vägen och inte tåra att ta tjärju. Det är alltid jag vill släda över. Tack för det, Daniel. Jag hade ett öliga snett argument att komma se att hade en för att släppa av kriminaliteten. Så öliga nämnt att släppa av all kriminalitet hvis du bara tar och ser allt lovligt. Alltså så kan spara fjärna politiet så har det inte utrustning helt i landet och allt möjligt sådana. Alltså vad för samhälle hade vi bo i ta? Vi vet att det här får sig att avvarska folk vad det kan finna på att göra att det är avvarska i oss. Att det ger inte gagn på någon som helst mat en sån joint till samhället. Och då är absolut inte så att det kan vara förnuftigt att kämpa för så hårt ävne som att det är. Och i min princip är akkurat hatt ävne inte en gång att ävne som är värst uppe att ta upp till check. Men nu tar cannabis är allåligt för det så inte till bandakriminalitet med landa. Vad säger du? Bandakriminalitet. Och därför till bandakriminalitet, alltså så må vi kämpa bandakriminalitet. Vi behöver inte kämpa för att göra det lovligt så att bandakriminaliteten får fri till arbete i sin omstånd. Bra. Ja, jag har alltid sagt att vi kriminalitet till ett argument som man brukar negga i utlandet men till det är inte tomt argument alltså till att bandar existerar inte orsaka av att cannabis är olagligt. Bandar existerar och tar hvis du ger cannabis lagligt så skulle det nog finna något annat tjäna pengar på så att man säger att man vill bäsa du kriminella undervärden lukar som att ta hela uppskriften på att det ger cannabis lagligt. Det är alltid sån tapligt alltså. Tomarne? Nej, men nu har vi ett imisk slö av stimulanter som är lovliga. Vi tar cigaretter och vi tar alkohol till dömes. Och vi tar rönt att just alkohol olovligt. Vi vet att hur det rikkar, ja. Vi tar sett eisen i uttamen hur det rikkar. Det är öliga skjoldarna för på den bästa lösningen. Och jag hade skulle vara öppen för att hitta efter om det kanske kunde vara kanske en mittenväver här man kanske inte legalisera helt men kanske en avvis som hon avkriminaliserar. Det säger inte att vi skulle leva glädbeint
och ta gång vi för under 20 hampafolk men nu måste bench för att ta spurningen upp och kanske röna vidare mer visande och mer säkert. Tack för tar. John. Ja, där vi har alkohol som är skibundne och köknen alla öltnar. Till när vi nog inte släpper undan på några mata. Men så har vi ett cannabis som vi brukt av någon liten parste, samflagsparste i Österlandet. Tycker en större parster och vi såg att nekva att man ända ut i slöva det blir en pars av samfunnet så att detta bors ur heltene och möjligt kommer kriminalitet gör så lovligt det förstår man pengar ta sig att det förstår kriminaliteter men det nyttar inte för att lovliger är stoff för att sägas att alltså mycket alltid ja man ska ta som man ska komma mater till oss och det är inte nyttar inte ta som alkohol och skvätter mot till det. Ja, men du ser ju att det är avverkar den ensäkra person vi har plus löver och andra liknande, men är det inte en individuell avgör? Det kan gott vara man alltid rätt till att vara autonomer, men en kvar borkar som samfunnet har skilte att göra sitt arbete som för dig och han är gratten från samfunnet. Ta sig att du helt någon skilte att arbeta och det som händer vi ner till det att visa att folk blir en passa samfunnet någon och plus det att ta ända ute som möjligt som en utrustning till forskningsfroni, paranoia och så framvis. Tack för det. Roe? Ja, nej, det var bara gatt till det vi tar marna vi var sikna avkriminaliseringen. Jag hade det alltså man ser man luktar bananer vid bananer alltså i London omkring och här var vi en stor trouble i kriminalitet just här det inte förjon. Vi har inte bandar som lukar som styra götten någon tog jag där sälja hash men hash är äckla skäl för som alltså i Danmark är det online 100 folk år som får hashpsykoser och forskning visste Center för psykiatrisk grundforskning i Riskau där har gjort en kanning det var så 44,5% att han måste få en hashpsykos blå schizofren innan för det första året och det allt är rumrande det vi alltså det är skält ävne och jag hade inte att vi kunde inte se paralleller mellan de kriminella undervärldarna som är i utlandet och så röna fyrklockorna som existerar i förrjun och så slår vi bäsen vid tog. Tack för det Rowan. Till få att lycka en stor minut på att säga att det kan största mening om detta ämne. Vi ber Daniel. Ja, att det är nu snackar man om att det ska vara ett EU-väl och så som samhället skruvar upp i det ser man så är det att samhället ska ta sig av en borgare att ta i han inte klarar att ta sig av sig själv. Och här ger vi honom möjlighet till att hvis vi lovliger detta till att göra sig inte föran för att vara i samhället och så ska samhället att nå upp till eisenpengarna för att ge oss den här personen sömtnar till att leva så hvis detta ska vara ett EU-väl så må man eisen ta alla de sociala hjälp som att han nå kommer ut. Tack för det. Tormar Veje. Jag hade inte slår benchen för att ta som det och hade inte slår benchen för att röna lite chat upp på ett mer evidensbaserat stöd. Tror jag det har visst sig att här vill man över avkriminalisera i en avsamon cannabis så kommer förbruket under eller så normaliserar man förbruket en avsamon to minkar de svära tillfällen av hashikoson samstundes vi att först mer moderata brukare och det är samma som man nu görs vid beirosträcka och vid tobaks nusle i förrjun nästan. Tack för det John. Ja, det är bara så vi så att vi så skunk vi är inte för att legalisera det tror jag att här är fler vansar än 4 månader och kriminaliseringen hon är som Rowe säger Janne att hon fortsätter till att pengar skulle sätta finna sån process till att det vill inte vara lösningen på problemen det bara flytta fokus och att helten alltså människor som helten vill inte fungera det vill en part av samhället och då gör det en skilter och det är en skilter att man gör såna skilter. Tack för det och så står det Rowe. Ja, jag vill bara säga att det är alltså hvis cigaretter var uppfunna det så var det även lolliga. Så vi vet att det är skärligt. Att hash vi kunde inte bara för att göra allt lolligt till att också annat är skärligt. Vi det fuckar liksom de det ska ingen EU om att vi vill inte ha detta legalisera och vill hejta landspolitiker om att få stramma upp i sloven och så att så läser att detta blir bast än mer än det blir det. Tack för tid. Tid Lursar är välkommen till att göra det mening. Vi har sänt SMS in på telefon 505 och spurningen är om cannabis ska legaliseras i förrjun. Vi vet att det är 18 tydligen som vi är nu klockan 4. Is this thing on? Word. So what we get drunk, so what we smoke weed, we're just having fun, we don't care who sees. So what we go out, that's
That's how it's supposed to be. Cause you know I'm high as fuck. Living young and wild and free. So what? I keep them rolled up, sagging my pants, not caring what I show. Keep it real with my niggas, keep it playing for these hoes. It look clean, don't it? Washed it the other day, watch how you lean on it. Eat me some 501 jeans on it, roll joints bigger than King Kong's fingers, and smoke them hoes down to they stingers. You a class clown, and if I skip for the damn with your bitch smoking grade You know A. what? It's like I'm 17 again, peach fuzz on my face. Looking on the case, trying to find a hella taste. Oh my God, I'm on the chase. Chevy, it's getting kinda heavy. Irrelevant, selling it, dipping away. Time keeps slipping away. Zipping the safe, flipping for pay. Tipping like I'm dripping in paint. Up front, folk blunts like a leaf, put the wheat in the So J. what, we get drunk. So what, we smoke weed. We're just having fun. We don't care who sees. So what, we go out. That's how it's supposed to be. Living young and wild and free. And I don't even care, cause if me and my team in here, it's gonna be some weed in the air. Tell 'em Mac. Blowing everywhere we going, and now you knowin' when I step right up. Get my lighter so I can light up. That's how it should be done. Soon as you thinking you're down, find how to turn things around. Now things are looking up. From the ground up, pound up this Taylor gang. So turn my sound up and mount up and do my thing. Now I'm chillin', fresh out of class, feeling like I'm on my own and I could probably own a building. Got my own car, no job, no children. Had a size project, me and Mac killed it. THC, MAC, DEV, HD3, hi, it's me. This is us. We gon' fuss and we gon' fight and we gon' roll and live So on. what, we get drunk. So what, we smoke weed. We're just having fun. We don't care who sees. So what, we go out. That's how it's supposed to be. Living young and wild and free. Yeah, roll one, smoke one. When you live like this, you're supposed to party. Roll one, smoke one, and we all just having fun. So we just roll one, smoke one. When you live like this, you're supposed to party. Roll one, smoke one, and we all just having fun. So what, we get